Heide det bäst. Ja, det var snällt sagt. Heja Heide. Det kändes bra. Det var ganska geggigt och sånt, men annars var det väldigt bra. Nu rör vi oss neråt mot heat nummer 1. Nu ska jag precis värma lite lunch här. Heiden har kört sitt första heat. Vad ska man säga? Det är bra. Han tog ju holeshotten. Jättebra. Sen blev han omkörd av Gustav ganska snabbt där. Låg tvåa. Ramla tyvärr. Så då förlorade han några placeringar och låg på en femte placering. Och jagade fyran och var jättenära på att köra om hela tiden. Sen ramlade han fyran precis framför han då. Så då han inte Heiden veja så han kraschade in i honom. Så båda blev liggande en stund. En förare kom om. Det var Elis. Och Heiden kom upp före den andra killen i alla fall. Körde iväg. Och blev då femma i heat 1. Han hade lite ont i knät här nu. Men det går över. Så att han är, det går bra. Och han var ändå vid ganska gott mod. Nu gör de sig redo här. Nu är det snart dags för heat nummer 2. Ja, Heiden tar en homeshot igen. Det är inte lätt nu. Det regnar som bara den. Det är giggigt. Bra kämpat. Ja, nu var jag på och det gick inte jättebra. För gasen var trög och rolloffen funkar inte. Och så det gick inte jättebra.
Det är snabba ryck idag. Nu har Hayden kört hit nummer 2 ganska precis. Och det är snart dags för hit nummer 3. En hole shot igen, Hayden. Ja. Hole shot king. Ja, det är snyggt. Sen kommer man in på en fjärde plats där då. Filma dig när du har den snygga tröjan. Nu går vi och hejar på Hayden. Hit nummer 3. Heja, heja, heja! Nu är vi redo. Hit nummer 3. Snart dags. Det blir en tredje hole shot idag, Hanna. Ja. Ja. Fem. De är på första varvet. Hayden är 2 än så länge, men är 3 väldigt, väldigt nära sig. Han kommer Gustav som ligger 1 nu då. Med Hayden. Hej Hayden! Ligger 2 just nu. Vad tycker ni om dagen? Ja, det är fin ändå. Ja, 2 blev han. Yeah. Ja. Så nu får han väl vara nöjd. Ja. Tror ni? Där har vi han. Ja. Bra kört, killar. Ja. Nu är du väl ändå lite nöjd, eller? 3 hole shots. Ja. Ja. Jag skulle få något om pappa. Skulle du få något om pappa då? Ja, och jag har så hole shot 3 gånger. Ja.